Hej! Gillar du också sånt som förenklar båtlivet? Johannes Nordman heter jag och idag ska jag prata om jolleupphängning och dinghy rings. Jag ska berätta lite grann hur den fungerar, hur man använder det, vad båtägare tycker och slutligen lite tips på hur man underhåller prylarna. Det här är Dinghy Rings Flex. Den hänger du bak på din akter. Helt utan installation egentligen. Helt utan borrhål. Och den är väldigt enkel att använda. Det som ingår då i den här Dinghy Rings Flex är ju tvådelade remmar. Du hänger den här delen uppe på din pushpit. Och så ställer du höjden då som du vill ha. Det följer med en rem också för att kunna binda in gummibåten till Dinghy Rings så att den är på plats också. När du då har ställt den här i rätt höjd på din akter så tar du din gummibåt och backar in den mot ringarna. Backar in gummibåten här, sätter fast gummibåten med den här remmen till Dinghy Rings. Och sen så kliver du upp i din stora båt och tar med dig ett rep och svänger upp jollen bara så här. Med handkraft faktiskt. Och vi brukar säga det att om det är möjligt så lyfter man upp gummibåten bara till 45 grader så. Det gör att du ser över din jolle där bak. Det gör också att du kan ha en liten motor monterad på jollen när du viker upp så. Det finns plats för det. Är det så att det blåser väldigt hårt, då behöver du vika upp jollen ända upp så. För att du ska kunna surra den kring ett akterstag eller liknande. Och såklart även i hamn så viker du upp jollen hela vägen för att inte du ska få vatten och sånt där i den. Den är justerbar såklart i bredd. För att passa alla jollar på marknaden i stort sett som är upp till 3 meter. Sen börjar det bli lite för tungt att jobba med. Men den optimala storleken är mellan 2,5 och 3 meter. Alla gummibåtar som säljs på CC är helt kompatibla med det här systemet. Det vill säga du har de här spetsiga pontonerna som bara åker in i ringarna. Och du kommer igång på liksom 10 minuter, bara hänger upp den här på din båt så. Dinghy Rings har funnits på marknaden nu i 5 år ungefär och när vi pratar med kunderna så brukar de berätta för oss att det de uppskattar är att den är så väldigt enkel att använda. De uppskattar också att man inte behöver ha borrhål i sin båt om man inte vill. Och de brukar också säga att det är så skönt att man inte får beväxning under jollen för att jollen är ju bara i vattnet när man väl använder den. Till sist skulle jag vilja säga någonting också om hur man underhåller det här då. Det här är EVA-skum, det är samma material som i en toffla. Men med mycket högre densitet då. UV-tåligt, otroligt slitstarkt. Är det så att det har blivit lite solkigt så tar man bara lite såpa och en mjukborste och tvättar av det här. Det här är ju rostfritt. Vilket gör att skulle det vara så att det kärvar lite grann så kan man oftast bara liksom smörja med vatten. Det har du nära till hands. Men någon gång per säsong kan man också ta ett tunt lager teflonspray spraya på här. Sen kan det vara intressant att veta om då att den flyter såklart när den sitter ihop, den här Dinghy Rings Flex. Och är det så att du skulle råka tappa ur en ring så har du den här säkerhetsremmen så som håller ihop det hela. Och det här kan ju tyckas lite liksom omöjligt då, en omöjlig ekvation hur man får till det här då. Men då är det uträknat så att om du vet hur du gör det här kan du precis få till det här så att du får runt den här på det sättet. Och där får du loss ringen. Och på samma sätt då när man ska sätta ihop det här så är det designat så att du precis får det där runt ringen så och sen har du en nästan idiotsäker lösning där då. Ja, då hoppas jag att ni tyckte att det här var intressant och vi ses på havet.